Stay put. Och så ser man min stjärt. Man ser ingenting i spegeln där bakom. Alltså jag har inga byxor på mig. Fast jag kan leva lite on the edge liksom. Det är väl trevligt om man får flasha lite stjärt ibland. Jag tror att det är lugnt. Inte för att jag ska stå och svanka så här, men man vet aldrig med mig. Jag har alltså nu lagt en linje här. Do not cross. Så att jag ska vara i fokus hela, i en hel video för en gångs skull. Jag tänkte försöka i alla fall. Får vi se hur bra, oh my god. Jag inser nu precis att jag rockar silverörhängen med guldhalsband och guldjacka. Jag klarar det, eller hur? I can do it, I can do it. Hej! Ja. Här är en lampa. Ser ni, oh my god, att jag står upp för en gångs skull? Alltså jag känner mig så fri. Speciellt när rumpan är bar också. Här står jag, utan kläder, kan röra mig, kan stretcha, kan lufta, alltså ni vet. Så att jag tror att det här ska bli min nya grej att stå upp, så att jag bara kan, jag kan vara här, jag kan vara här, jag kan vara här, jag kan vara här. Shit, vilket träningspass det blev hos mig omkring. Jag periskopade mer i morse. Jag fick massa bra idéer på vad jag skulle göra för video. Kan jag stå still? Bra, tack. Och, eller i morse, klockan är 8 på morgonen, så att, ja, för typ en timme sedan. Vad ju fan är jag vaken under ni? Jag har inte sovit. Jag lovade det ett år sedan som jag gjorde en sån här video senast, och jag skäms. Skämmes ta med fan, för det är inte okej. Okay. För ni vill, åh gud vad jag smällde mig hårt på låret. Wear pants. Kom ihåg att alltid ha byxor när du spelar in video, så nu är det jättemycket jag fläktar. Med armarna och med benen. Det här måste stå upp var en dålig idé alltså. Skitsamma. Oj, det kändes som jag är redo för en boxningsmatch. Hela chilla lite, snälla. Take a chill pill. Take a chill pill. Det vi alltså ska göra nu är att jag ska göra en itchy, itchy. Svara på elaka och konstiga kommentarer del 4. Jag tror att det är del 4. Om inte så, det är inte så lätt att ha koll för vad som sagt ett år sedan. Och jag älskar de här videosarna, och ni älskar de här videosarna, och fortfarande är det inte så att jag gillar att uppmuntra och ta, liksom framhäva hatkommentarer, utan jag tycker bara att det är en sjukt kul grej att skratta med er åt de här kommentarerna. Så vi kan bara skratta åt det istället för att ni bara, sluta uppmärksamma de som hatar det. Jag bara, men that's not the point! Pointen är att vi ska ha kul och skratta åt dem så att de ger fan i det, helt enkelt. Kommentar nummer 1. Sug min kuk. Ja, alltså jag förstår så här. Om man säger sug min kuk, då känns det som att man menar det som någonting negativt. Men att bli avsugen är väl ändå ganska positivt. Så det är så här, jag hatar dig, men sug av mig. I don't get it, men nej, tack. Jag har andra kukar att suga, jag tänkte säga, men det har jag inte just nu i alla fall. Nej, ingen kuksugning här. Tack, tack, stackars som frågar. Kommentar nummer 2. Lägg av med din jävla hybris. Sluta tro att du är så känd. Alltså, finns det någon som är mer känd än mig? Sluta förstör min moment. Alltså, lilla gubben. Gumman. Whatever. Det finns ingen som är så känd som jag. Det finns ingen som tycker att jag är så känd som... Nu vart det fel. Jag är askänd, alltså förmodligen en av de kändaste i Sverige, om inte världen. Alltså folk utan internet på andra sidan jorden vet vem jag är, okej? Okay? Så kände jag. Skulle jag ha hybris? Nej. Gud vad det där kände, alltså det där, jag vet inte ens om jag kan fejka det där. Nej men skämt åsido. Det här med att youtubers nu skulle ha fått sån hybris. Var kommer det ifrån? Alltså jag är inte en sån i alla fall, och jag har aldrig varit en sån. Jag blir fortfarande förvånad att folk känner igen mig på stan, och gud vad det kliar. Så att jag, nej! Nej! Sluta hitta på att vi har hybris. Det är konstigt. Alltså det är som vanligt, det är mina jäkla ögonbryn det handlar om jämt. Det är typ såhär, åh fula ögonbryn du har, bara kan du göra någonting åt dina ögonbryn? Du skulle vara så snygg om du hade så bra, alltså om du hade snygga ögonbryn. I don't give a shit! Alltså det här med ögonbryn och on fleek och on point, ni måste chilla! Det finns viktigare saker i livet än nu känner jag som jag visar rumpan. En ögonbryn! Det spelar ingen roll om ett är snett. Gud vad det som skriver in. Jag tycker att det är asnice med tjejer och killar som har snygga ögonbryn. Jag tycker verkligen det. Och jag är så här, jag bara wow. Jag vill också ha det. Och jag önskar att jag orkade fixa det. Men snälla ni. Du. Jag vet inte. Det är några som inte gillar mina ögonbryn. Jag kunde inte bry mig mindre om jag sitter framför kameran en dag och mina ögonbryn inte är on fleek. Förstår du vilket litet problem det är i världen? Och gud vad nära kamerorna kom. Förstår du vilket litet problem det är i världen med
ojämna ögonbryn. Det är ingenting som jag kommer lägga ner tid och själ på om jag inte pallar. Sen har jag vissa dagar där jag kan sitta 20 minuter med mina ögonbryn. Nästa dag sitter jag 30 sekunder och vill aldrig mer se mina ögonbryn. Men vet ni vad? Jag lever ett normalt och fungerande liv ändå. Så snälla bara sluta hejta mina ögonbryn. Och som sagt, jag vet att mina, alltså jag har jättemycket mellanrum mellan mina ögon och mina ögonbryn. Alltså det spelar ingen roll vad jag gör för att jag har mycket mellanrum. Så sluta säga att mina ögonbryn är höga, för de kan inte bli lägre. Jag kan inte göra någonting för att de ska vara här nere som jag vill att de ska vara. Och återigen, det är ett fucking ögonbryn. Skaffa större problem tänkte jag säga. Det är bra att ni inte har större problem än mina ögonbryn. Men, tänk lite. Tänk lite. Nej, bye. Folk ibland, you blow my mind, och inte på ett bra sätt. Haters gonna hate, potatoes gonna potatoes, som man säger. Ibland säger jag så konstiga saker. Ett tip! Om jag ska börja stå upp i mina videos måste lampan chilla lite. Det här är också ett återkommande problem. Och det är så här, det är typ kommentar. Bara, din YouTube-kanal är så jävla tråkig. Du är så tråkig. Du är så dryg. Du är så jobbig att lyssna på. Bla bla bla. Varför lägger du ner din tid och energi på att sitta och titta på mig? Jag förstår inte. Jag förstår verkligen ingenting. Varför tittar man på någon som man inte tycker? Alltså det är så här. Jag förstår ändå. Jag bara, jag förstår ingenting, men jag förstår ändå. Jag förstår ändå det här. Man, ibland så är det så här. Det är som att ibland kan jag kolla på någonting fast jag stör mig på det. Bara för att det är så här, jag måste typ se vad den här personen gör, att jag stör mig på det så jävla mycket. Och nu pratar inte jag om någon annan svensk youtuber, för att någon av er kommer säkert dra den slutsatsen som blir kaos, utan nu är det så här typ, nu pratar jag bara rent i livet. Jag pratar inte om någon som ni vet vem det är. Och jag kan bara vilja fortsätta kolla eller se vad den här personen har att säga, för att jag stör mig på det. Men jag skulle aldrig falla mig in att skriva det till personen, utan det håller jag för mig själv då, för att det är mitt problem. Alltså om jag tycker att någon annan är dryg, ja men fine, alltså varför ska, nej! Snälla bara walk away bros, walk away! För att vill ni inte titta på mig, tycker ni att jag är dryg, tycker ni att jag är tråkig, tycker ni att jag är fruktansvärt, tycker ni att jag är fula flätor. Det är helt okej, det är faktiskt helt okej att ni tycker det. Men säg inte det. Alltså har ni någon hyps, har ni någon vett? Va? Bara walk away, kolla på någon annan, eller bara gå ut och leka med kottar eller någonting, okej? Okay? Jag bara började vifta så mycket på mig att lösfransen lossnade. Så att ja, nu sitter den där ska igen hoppas jag. Säg till om den skulle flytta på sig. Kan vi bara take a moment? Kan vi bara take a moment och kolla på mitt mobilskal? Skal! By the way, det är vänner från eBay. Om någon undrar, vi kan också ta en liten titt på min skärm. Och jag ska fixa den idag. Tackar som frågar också. Det här är också intressant. Alltså alla de här är så intressanta på något sätt. Så här fascinerande. För den här kommentaren lyder alltså så här. Ibland är du så jävla ful. Ja. Allvarligt talat, när såg du en människa som alltid var snygg senast? Alltså nu menar jag alltså 24/7, oavsett hur man mår, oavsett om man sitter och gråtit i 24 timmar, oavsett om man liksom har fått en boll i huvudet, eller som jag, alltså Camilla, min tjejkompis, hon öppnade en balkongdörr i min panna förra veckan. Alltså jag hade den här, du vet, Disneybulan. Förstår ni vad sjukt det vore om jag alltid gick omkring och var skitsnygg? Det vore ju helt sinnessjukt. Det vore ganska omänskligt och jag vore förmodligen någon form av alien. Så, eller en vampyr, det vore ganska coolt i och för sig. Men, obviously, eftersom att jag är ful ibland så är jag inte det. Men det är så här, take a second och bara tänk efter, det kliar på mitt ben, på vad du skriver. För att alla, ärligt talat, hur snygg man än är, kanske, alltså det känns fel att säga ful, men alla har oattraktiva stunder. Och jag menar, ni har sett mig i allt. Ni har sett mig i storbölar, ni har sett mig i asgarvar, ni har sett mig utan smink, med smink, på sjukhus. Alltså ni har sett mig i alla lägen. Och vet ni, jag älskar att ni har sett mig i alla lägen, för att då vet ni att jag också är mänsklig, vilket jag är. Jag är mänsklig. Tyvärr, alltså jag hade gärna varit en vampyr eller någonting. Men nej. Mänsklig. Fast i och för sig, i det här ljuset så ser jag, skulle jag kunna vara en vampyr med tanke på hur blek jag är. Solens strålar biter inte på mig. Eller jo, de biter på mig så blir jag röd. Alltså så blir jag vit igen. När jag kom hem från Thailand efter, alltså varför pratar jag om det här?
När jag kom hem från 7 veckor i Thailand så var jag blekare än någon som hade varit i Sverige under vintern. Tackar, tackar. Mamma, vad händer med mitt pigment? I blame you. Fast du blir också brösa. Jag vet inte ens vad jag ska skylla på längre. Mina vampyrgener, de ska jag skylla på. Och så jag känner alltså det här med stå, det var en bra grej. Men samtidigt så blir jag typ rastlös när jag står upp. För det känns som att jag är på väg någonstans. Vad ska jag göra? Ska jag stå här och bara, vad är grejen? Jag sitter ner så sitter jag ner. Nästa gång ska jag bara dricka en halv Celsius, inte en hel. Hör ni det? Inte en hel. Alltså som sagt, det här var ett år sedan jag gjorde den här min andra video, så jag vet inte vad jag tagit upp för frågor. Jag får faktiskt inte skitmånga varierande hatkommentarer, utan det är, eller jag har otrevliga kommentarer, utan det är mycket samma. Och en också återkommande är, gud vad du har gått upp i vikt. Vad är du? Vem är du och varför förstör du min video? Tack, åk iväg. Ingen vill ha det här nu. Alltså, jag la faktiskt upp den här på min Twitter. Om ni inte följer mig på Twitter får ni jättegärna göra det, men bara så ni vet, jag är skitdålig på Twitter. Jag förstår inte grejen. Jag är inte så bra på att uttrycka mig själv i skrift. Och jag förstår inte hur jag hittar någon. Alltså jag fattar ingen. Jag är stenåldersmänniska när det kommer till Twitter, okej. Men i alla fall, den här kommentaren lade jag ut på Twitter för januari. Där alltså, kommentaren lyder så här. Du ser ut som en hund. Man bara, jaha. För det första så är jag ingen hund. Hund. Fine om de hade sagt, du ser ut som en hemlös person. För att jag typ kanske gjorde en vlogg när jag inte hade duschat på 3 dagar och hade samma kläder på mig. Och inte i smink och kanske hade gråtit hela dagen. Vem vet? Men, hund! Jag får så lust att lägga in Snapchat-filtret nu och bara Jag ska försöka göra det. Jag vet inte riktigt om mina editing skills klarar av det. Men I will try. Skumt. Mycket skumt. Men tack för din kommentar. Du kan gå nu. Du kan gå. Ja, jag vet ju att du sitter och tittar så bara walk away. Walk away. Oj, pojkar. Alltså jag står mitt framför mitt fönster. För att jag gillar det här ljuset så mycket mer. Alltså jag har mina softboxar, my beloved ones, här också. Men just dagsljus, alltså jag har inte filmat dagsljus. Varför pratar jag om det här? Så ibland är jag så arg på mig själv. Din gnälliga lilla hora. Vet ni vad, eller vet du vad? Jag håller med dig. Jag har varit fantastiskt gnällig på senaste tiden. Men, nu kommer vi tillbaka till det här faktumet att jag är mänsklig. Och ni får se alla delar, eller ni får inte se alla delar av mitt liv, nu överdriver jag. Men ni får se alla, många, ganska många sidor av mig och mitt humör. För att som sagt, skulle jag bara stå här och hoppa av glädje och skutta, då skulle alltså, what? Vem är så? Ingen är så. Ingen. Hur mycket man än skulle vilja att livet var en dans på rosor och bla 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 och hej och hå. Ingenting är dåligt och allt är så himla bra och man är så lycklig jämt och, men nej. Hate to break it to you, så funkar inte livet. Och ja, jag har en gnällig period just nu. Men tänk, vad rolig jag kommer vara när jag inte har en gnällig period. Nej, men jag kan inte säga att varför står jag och klämt mina skinkor? Det var lite dumt. Jag vet liksom aldrig riktigt vad det ska jag hända. Jo, humörsvängningar. Och jag är humörsvängningarnas mamma just nu. Ena dagen är jag uppe, andra dagen är jag nere i källaren. Andra dagen är jag uppe bland molnen. Och det är jävligt jobbiga trappor liksom, från källan upp till himlen. Och det är liksom, så jag kämpar mig upp för de där förbannade trapporna med träningsverk i rumpan varje dag. För att sen bara liksom behöva gå ner igen. Så ibland känns det bara inte värt att gå upp för trapporna. Förstår ni vart jag vill? Förstår ni det här vart jag vill komma med det här? Gud vilken sjuk beskrivning jag just gjorde av mitt liv. Men jag tror att ni förstår. Upp som en sol och ner som en pannkaka. Men som sagt, it's life. Life is life. Na, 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 na. Och som sagt, vill ni inte titta så är det fan i mig ingen som tvingar er. Kottar är också roliga att leka med. Alltså jag hoppas verkligen att jag är roligare än kottar. Men är jag inte det? Be my guest, dörren är där. Ska ni få följa med mig lite källa? Creepy eller vad? I'm done. Nu, alltså som sagt, och har jag ens pratat om mina flätor idag? Jag älskar mina flätor. Men det är lite jobbigt, alltså men jag älskar ju, jag har ju lösår och jag älskar det. Men just när det kommer till flätor och så inbakade flätor, det ser väldigt synligt mitt lösår då. Tyvärr. Annars skulle jag kunna rocka flätor varje dag för jag älskar flätor. Oh my god, vad det, och det är så bra. Så ni kommer förmodligen se mig i flätor mycket mer. För att skulle ni se mig bakifrån, kinky, så skulle det synas liksom lösåret. Men när jag filmar så står jag ju framifrån liksom. Så att då är det lugnt, men kolla inte på mig bakifrån. Bräggare nice ads. Lägg av! Hoppas ni gillar den här videon, ni är en tumme upp i så fall. Prenumerera jättegärna på min kanal. Och
Skriv gärna en kommentar om ni vill se nästa video. Vad är den konstigaste och elakaste ni har fått? Alltså jag vill bara, och då menar inte jag att ni ska vara ledsna av det här. Då menar jag att ni ska skriva den till mig så vi kan skratta åt det tillsammans, okej? Okay? Så jag hoppas som sagt ni gillar den här videon. You know I love you guys. Mer till himlen och tillbaka, upp till solen, ner till källaren. Följ inte med mig ner i kök. Men gud! Hejdå!